Kan du droppa ett eagle? Kan du droppa ett eagle? In, kan du droppa ett eagle? Han säger att mina Jesus är fake i chatten. Vad säger du? Är de inte det? Han bara, är de fake? Är de äkta, bror? Mos, han går ut med dina skor, Dennis. Vem fan är det som är fake här inne? Oh shit. Roast, roast. Vi säger alltså, vi är ingame alltså. Long range. Ja. Enda bomban, fuck alltså. Ja, ja. Jag hatar det. Kan ni, någon som vill spela, kan ni byta runt så vi kan spela bara. Då kör vi in och sätter någonting. De sitter ju spamma i chatten. Okej, kan ni få lyga? Sound. Obröder. User left your channel. User left your channel. Vad händer här? Ställ det här då. Dennis, mutar micken. Innes, mutar micken. Nej. Nice try. What Grizz are you on? 1024. Let's go, my brothers. Nej, I'm using Zoe EC2A. Eller kan vi producera med det här gamet? Ska vi göra något annat sätt? BSOS. En B. Midden scout. Scout mid. Nice. En dörr, en till dörr från B. Vi kör B eller? In sitt spawn också. Ah, kör B. Gå B nu. Ja, kör B, vi kör. In i... Lars Kukan! Bra Dennis, aktivera. Ta umpen i planta bara. Maxad! Ja, han är i fönstret. Det är fönstret. Det är fönstret. Det är två CT. Två CT i fönstret. Disco-dopplad. Oh fucking bad. Alltså den fucking timing jag tilta. Timing? Det här tar vi. Så fort vi får köpa. Så fucking eländig. Åh. Ska vi köra bet mitt igen eller? Ja, de kommer att pusha mitt nu tror jag. Alltså jag älskar att Devin säger... Oh shit. Devin säger varje runda. Han bara, jag tror att de pushar mitt. Jag tror att de kommer av. Har du wallhack? No comments. Två stycken mitt. One CT, one... Bakom och lång, bakom lång. Bakom mitten. Nej. How much Swedish can you scale? I have no idea. 91, oh yeah. Ingen råd med Can you flash mod lång, Boven? Yes. Då kör vi, jag smokar hörnet. Kan någon flasha ut lång? Chap, kan du flasha också? How big is your hand? Nej! We got long. We should take short now. Då går vi CV och då kör vi. Kör catwalk slow. Alltså vad händer? För helvete man. What? Dennis, vad gör du? I was fucking cool. I'm fat, sorry. Vad gör vi? Är det mat eller? Ja, oh, pizza. Oj. Vi torskar. För helvete man. Fuck gör vi alltså.
Ska vi steppa upp? Ja. Häng med laget då, Skugga. Till att börja med. Vad sa du? Häng med laget till att börja med då. Men vadå? Vadå vadå? Det tog långt sen, sen sa vi klart tidigt. Ja, men det var mitt fel. Jag var avgård. Kör vi ut? Vi kör ut. Jag går pitt. En slår i bil. Kan ni hålla bakifrån? Inte pusha, bara hålla bakifrån. På sajt. På sajt. Åh, push up. Jag kommer inte längre än så. Det är synd. Fiskodopplan? Ja, jag kan droppa en. Okej, nu kör vi. Nice. Där du. Ja. Vi kan den vidare då. Jag skjuter. Jag tar den. Tack. Två. Frosted mitt. In set också. Mitt. Det är typ tre mitt. Jag spelar site med AV. Nej, det är ingen speciellt. In är B. Kan ni gå A? Eller B heter det. City spawn. In A, in city. A clear, A clear. I en CT, på en CT, CT Dennis. CT. Tänker på det. Han går in och smoker alltså. Premium and face it means that you can play against people that pay to play, so the odds are that you're not gonna face a cheater is pretty big compared to normally. What sensitivity? 2.2. I think ECA is better by far in like in America, and I think that face is better in Europe. Push it long. Danish, can you buy up for me? If you want to, yes. Thank you. Kan du softa vi ska spela alltså? Ska vi chatta den? You want flash longer? Ja. Yeah. One AP där. Jag hoppar i mitten. Det bostar över. Nej, det är lugnt. Om han pikar igen, då tar han. Jag spelar alltså, jättegärna. En korta 1-2-3. Fan, jag ser den inte ens. One way smoker. Flasher. Ja, där. Bra nu. Side, tror jag. Eller hur? Bra. Bra! Oj. Nej, jag kommer kasta upp bakom. Nej, det är lugnt. Jag vill planta. Jag kommer se vi. CV. Där kör den lång. Nej, CV. Bra, Dennis. Bro. Jag känner mig så jävla birrig alltså. Nej, Berik. Jag tar på till skogen. Jag behöver inte ta i andra. Jag lägger vapen. Didn't you have a surgery? No, I didn't take the surgery. Jag lägger vapen. Sure. I'm mulling short, you can go through and flashing in front of you as well. I'm gonna. Oh, he's more afraid of his smoke now. Huh? Yeah. Come with bump towards A, I think. Long and clear. Met that. Nice. And side and eagle. Oh, yeah. So, how long had a fucking smoke here? Huh? I don't know. What the fuck? I'm my echo. Throw on the sideball. Sidepaw.
Nej. En sitter. Nej. Sitt, sista, sista. Jag tror det är en. Uppe, uppe. Uppe Dennis, uppe sitter. Här, Otor. Otor, Otor, Otor. Och så section. I'm so fucking dead right now. Vad fan gjorde du det för när jag var CV? Ska vi rusha B eller? Han kommer molotov, nej vi har inte spawn. Ta lång. Vi kör lång. Jag kommer springa CV. Jag kommer springa CV. Ah, force, flash ut lång. Thank you for subscribing to Yops. Ska nolla smoken. CT dead as well. Jag plantat lång. Could be a så jag är så fucking efterbliven i en CT, kommer jag också se vi. I was so bad right now. What the fuck. En kommer minus 67, han är HS. Alltså han är borta. Jag sover typ. Det är bra det. De kommer deffa. Oj. Sista låg, låg. Minus 67. Kommer deffa nu. Deffar, deffar. Hur kan jag få honom? Alltså jag fattar. Ja, det är synd faktiskt. Jag trodde inte att han skulle gå på deffen. Ja, men ni springer, alltså fake springer ben, det går ju ut mitt bak dem. Ja, vi får, det är bara force, de har inte bra ekonomi någonstans. Nej, precis. Jag tror det så många, vi är ens i smoke till lower. Hata folk som vinner match över det. Har en AV på B eller en... Han har 1 HP, 1 HP, 1 Bex. Vad gör du? Vad? Ligger i T-spawn. Alltså, what? Oh, they're playing freebie. De har knappt haft pengar för två runder, så vi har fått ut 4 av dem varje gång. I'm picking mid with scout. Ska vi så tilt över rundan innan? Fitta. Det är lugnt Dennis. Men att han får defen alltså. Jag tror inte att han skulle inte gå. Jag är typ picka mitt. Tackad lower, lower. Det är lugnt, det är lugnt. Lower, vi kan döda han. Ja men ja, det där händer ju. Lower 9 bara. Int, mitt, typ. Flasha, där kör vi. Sides, lite slope. Vänta till den som pikar. Alltså jag är här 98. Fuck! 98. Nej, nu får vi, ja. Jag kör ut lång. Kan du flasha skuggan? Den är på. Can you speak Norwegian a little bit, but not that much. Kan du flasha med lång? Sorry. Mot korta. En elevator. Dör bara, vad är grejen alltså? Jag kan inte spela.
en CT eller? En var CT, kanske låt först. Akta lang också. Jag har 100 FPS, var fel? Fuck. Båda tror jag. Kom igen, ta tre till. Ja, lös det. Jag droppar. We need the last three or we're gonna get fucked under two sides. Vi kan få vinna det här. Ja, det kan vi. Kör bro. En del lång. Där där. En till, mot lång. Fram. Slope. Alltså han där, han 100% fuskar. Nej, jag skojar inte. I fucking missed though. Makes no sense that he could fucking wreck everyone with take 9 5 7. Yes. Jag går lång. Jag kör. Han står och håller mig. Alltså det där ger ingen... Ja, oh, fuck det där. Kan det vara någon lång? Ja, han kan vara vart som. Don't cry. Turkish people never hack. I don't care where he's from. He's from Romania as well. Han är där. Han pikar mig. Alltså han där. Jag skojar inte han där. Fucking kockvallat. Let's rush a B. Alltså skojar inte. Someone's smoke the molly. Måste hjälpa Devi boys. Han kan inte carry oss så mycket alltså. Kan du snacka svenska? Finna honom. Sight. Yeah, I think someone got them. Let's play this fucking good. One coming dark, I think. En mörka, 26. Window en mörka. En mörka. Ja, kolla han där nu. Det är så mörk. Nice. Jag har lagt den. Jag har också lagt. Sjukt. Kör ut långa bara. Ja, av, jag kommer pika. Go. Gör det. Haven't crossed mid yet. Det är helt otroligt. Vi har to bump, Take it the bump. Han är på BAV. Jag går fram och pikar då bomben, för jag tror det hamnade... Men CT. Det stod. Alltså... Nej, jag ska få AVP med ett. Åh, klockan. Och ryggen. Let's win this. Vi är så dåliga. Boven i den skuggan. Nej. Inte säga så där nu. Får fråga henne nu om han kan fucking få sign profile, jag hatar han där alltså. Om Chapman inte hade varit AFK hade vi kanske kunnat vunnit. Ja. Oj. Oj. Linus, ge dig fucking vän. Linus. Jävla Sweden. Mot B. Nej, vadå B? Tre lång. Han gick mot B, gissa. Inne ser vi. Du är mitt. Vad går det? Bra boys. Vad stick där, kan du gå lång?
I am. Nej, spåva. Vi vinner. Vi har den här. Nej, men han går CV. Han är 1 HP. Han är 15 HP på CV. Han plundrar till CV, typ. Side också. Se fatten, det var för att pusha han. Go by ceiling, turn on rave 1 second. Someone jump myth, I have scoot. En gröna. Ska du rätta dess allting? Ja, gör det. Lavan, ska du rätta dess och sånt? Rätta dess. Rätta dess. En myth. Ja, det stämmer. Hur ska du klara dess nummer? Kanske B. B. Ser de inte på B? Kanske de har sprängt mitt. Ja, han är taggad. Minus 50 i lillmörka. Han hade bomben på, va? Pickade du lillmörka? Det var inte han på. Den var lång också. Lång dörr. Jag håller topp med ett om du håller lillmörka. Pusha lång. Kanske han går T-spawn då han... Kött bara. Den är lång. Mörka. Bomb måste vara mörka då. Om de inte går T-spawn. On A-side. One mulling lower. Pretty sure they're going B. In the mid. Hey. I'm sure. Oh. Fuck. Are we forcing? Yep. Okay. Do not be afraid of the I go. Do it safe. En kommer att pusha mitt eller CV. Kanske mitt. Han är uppe. Jag kommer att hålla dig, ska vi. Ja, akta. Kan du boosta? Kan du boosta? Nej, jag går lång. En del lång. Han tar mig. Vågar jag spela B? Håll och B. Han hade varit taggad. Taggad. Nice. Problem. Det är stor känt. Mitt. Lower typ. Nej, taggad. Han är low. Nice. Boys. Nice boys. Jag går lång nu. Eller AK. Explain me why you play Black Wars, I know. Oh, sure. Yeah, he hasn't fixed alerts. When Emilia gets home, does he realize we can't see him? I have no clue. I had no clue. Can't go to meet the boys. Long and clear, Akta B. Akta B, seriöst, är du med B? 3 inne B, 2 till inne B. One out. Kan du dinka den? 1 HP vid dörren. Fåva mot bil, fåva mot bil. Burka, 1 HP. Nice. AK här, ta den. Jag har köpt den. Ja, nu kör vi grappa. Jag går lång igen. What workout routine do you do for arms? Mainly I actually do 5 split right now. I either do 5 split or I do a 3 split 2 times a week. Change a little bit in between those two routines. Not that long. He had weapon. Or the eagle armor. Sorry, men jag håller. Det. One short, hit 50. One long as well, outside long, you can push it, I think. Oh, he's holding you. Han baitade bara.
She's so good. My god, top mid. What the fuck? Den kommer upp kort då. Worse. På min new trade web. Gå B. Nej, tror jag. Jo, det kanske jag. B. Akta. Tänk mot B. En inne B. En mot B. Det var på B tight typ. A, B. Nice. Ska han ta koll på. Nej, Dennis, vad fan hände där? Vad gör han där? Sorry, AFK. A. In a big box, eller hur? Big box. Fan vad bra skuggan. Du är så fucking nice. Ja. Det var sjukt det där. Jag har lirat bajs hela game. Han var AFK. Jag har AK och chef. Nej, kan du ge mig tillbaka UMP? Vad ger mig UMP? Drop UMP. Tack, jag pushar med. Jag dör för att han är AFK. Jävla idiot alltså. Han var inte AFK den, jag sen camp drar bara. What? Okej. Flashar. Jag tunnel clear alltså. CV tror jag. CV. Det är korta. Många korta. Kan du pusha korta? Ja, de går korta. On the other side. One way. Vitt. Efter korta. Kör inte eller? Det är otroligt alltså, han är kvar till Jesuon. Ingen mid. Håll här, han kommer komma. En lång. Tog han lång? En short. Ja. Nej, jag har mitt. Nej, jag har mitt. TV. Kom och gå. Nej, skooky. Jag tror på AVP. Boen. Nej, men vi vänder det här då. Jag kan droppa här. Titta. Och kurva. Kurva match, jag på gör rulle. Ja. Biceps. Jag vet att jag ska vara ensam här på... Det might rush long or B. B, I think. Oh, one top mid. To the lower. Two top mid. They have weapon. No, they have Glock, I mean. They have weapon, they have Glock. They have fucking Glock, it's a big weapon of fame. Nej. Men alltså... Dennis, vad gör du? Jag vet inte! Kom och se det, tror jag. Jag gillar kus! Oj, jävlar. Akta B. CV är clear. Lower? Lower? Nice. Kan du pusha mitt ur skogen? Oj, sist är kanske mörka. Visst är insane, akta. Ja, han är skitbra. Kan komma mid alltså? Ja, nej. Ninos har mitten. Akta lille mörka också, och lång. Har ni bomban? Annars kan han planta av. Ja, bomben ligger. Nice. Det är ingen mörka. Han är ovanför, han är short. Jag såg en skugga. Ja, jag kommer. Han kan köra vapen. Han är typ OMP eller så. Ja. Nice, Ninus. Jag kan ta drop. Jag la han. Kan du boosta dem också? Någon annan får droppa också. Boven droppa. Oj, nej. Oj. Boosta. Boosta CV igen. Nope, jag flashar långt. Sorr. No worries. Jag låter det bli, alltså jag... Flash. Never mind. Men inte ute lång. I can come short. Nekt. En short, mot short.
bara rotta, jag stannar B. Jag tar på mitt. Mitt dö, mitt dö. CV tror jag. Jag smokar och kör, hon är inte förbi här. En lower. En kanske, jag vet inte. Busta, busta, busta. Sätt in Linus. Han kommer big box, ah big box. Nice, sista mitt också. Där kör du ut. Kanske lill mörka, ah bra. Oj. Nice, jag kommer gå lång. Mitt svenska är jättedålig alltså. Det är jättedålig, men det kommer bli bättre. Smaka mitten eller gör du det? Jag har pratat jättemycket med mjölka. Jag eldar skruven. Akta B. Jag målar lång, du kan pusha igenom. Akta lång, akta lång. Akta B. Lower på riktigt. Nere mitten också. Nere mid alltså, jag orkar inte. Fuck. Jag suger. En till och med ett, två med ett, ut och med ett. Nej. De kommer nu ska jag. Sista två ut och med ett, kanske till B. Kör B, de kör B. Man får vara bög om man vill. Nej, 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 nej. Fuck, jag ser. Side också. Nej, Otto. Nej, det är synd alltså. Nice try! Oh! I think that was the last game of the day. I'm really dead. I gotta go to 7-11.